Välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Jag sitter och ger Alice lite köttfärssås och spaghetti. Hon har suttit och plockat lite majs, lite skinka och sådär. Men jag hade en halv burk så tänker vi gör av med den på en gång. Idag så ska vi inreda Alice barnrum. Jag har beställt hem lite grejer från H&M Home och tänkte att jag ville piffa till barnrummet lite. Det var ett tag sedan jag gjorde om där inne. Eller gjorde om. Alltså jag ska inte göra om. Jag ska bara lägga till lite detaljer. Och jag tror att det kommer bli jättekul. Men jag tänker att jag ska göra det tillsammans med er. För jag har fått hem ett stort paket som står i hallen. Så jag tänker att vi ska öppna paketet. Vi ska inreda tillsammans. Jag ska ge er lite tips. Ja. Och sen så kommer den här vloggen bli som en vanlig vlogg. Liksom resten av dagen är tanken. Hoppas ni är taggade. Jag är så taggad på den här videon. Jag har verkligen varit taggad nu i typ, jag tror det är 10 dagar sedan jag beställde hem det här. Och jag har bara längtat och längtat och längtat. Och jag har skrivit in den här, nej imorgon egentligen skulle jag göra den här videon. Men jag kunde inte hålla mig för jag fick ju paketet i förrgår. Så det bara står och tittar på mig där i hallen och jag känner att nu måste jag bara göra det här. För jag är så redo. Så vi ska käka klart och sen så ska vi öppna paketet. Jag håller på att göra ris med såna här kycklingpinnar. Och titta vad som hände när jag gjorde intro. Jag glömde ju bort dem såklart. Och därför så blev de brända. Ja, det är bara paneringen. Så man kan säkert ta bort det. Men så går det hörni. Det här är för erans skull. Att jag startade upp en vlogg och då hände detta. Nej då. Sånt som händer. Jag ville bara flika in med verkligheten. To settle down, day nights and late nights don't kid around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying. Här har vi paketet som vi äntligen ska få öppna. Ja. Men jag fick inte iväg paketet Alice. Ska vi se. Oj! Nej men titta! Där ja! Först och främst har jag beställt en sån här metallkorg typ. Den här tänkte jag faktiskt ha i badrummet och lägga såna här små handdukar i som man ofta har till barn. Som jag kommer ha som typ ansiktshanddukar och lite så här enklare handdukar, kanske gästhanddukar och sånt. Så jag tänkte så här rulla ihop lite fint. Sen har jag beställt 2 stycken kuddfodral. Gud vad tunga de här då. Det här kanske är alltså riktigt ordentligt. Till Alice har jag beställt en sån här puffkorg tror jag. Eller det är en korg med såna här puffiga bollar på. Sen har jag beställt en gilang i samma liksom puffar som jag tänkte hänga upp. Och sen är det 2 stycken kuddfodral i samma mönster. Och sen, som ni såg, så kastade Alice ut lite kläder här till hemma som jag beställde. Som jag tänkte att vi skulle ta en liten titt på. Så vi öppnar väl allt det här så får vi se vad det är för någonting. Den här vill vi ju spara om vi ska göra en retur, tänker jag. Och den här ser jag redan nu hur mycket jag kommer tycka om, tror jag. Först ut så har vi en gul jumpsuit. Den här var ju så söt. Den här tyckte jag om jättemycket. Var den fin, Alice? Ja. Perfekt nu till våren. Och sen redan nu så kan man ju ha bara typ en vit långärmad med under. Så är den här perfekt. Tycker det är så gulligt med så här heldressar. Eller vad man ska säga. Och just på grund av att jag gillar heldressar så beställde jag ytterligare en. Oj! Som jag tänkte att hon skulle ha på sin 1-årsdag. För jag har redan en outfit. Nej, jag har 2. Men det här blir liksom den tredje. För att hon byter ju om ganska många gånger på en dag. Och det är en svart heldress. Som ser ut så här. Både den här och den förra är i linnetyg. Förstås den om faktiskt kan gå i det här. Så gulligt med ett par sandaler till eller någonting. Och sen ytterligare en jumpsuit som är samma som den gula fast i ett annat mönster. Som är i så här rosa blommigt. Så ser den ut. Det är vi ju väldigt nöjda med. Du har ju ingen jumpsuit, eller hur? Och sen bara en vanlig t-shirt tror jag att det här är. Nej, det är långärmad med lite volangärm. Den tycker jag var jättesöt. Och så står det happy. 49 kronor hörni. Så värt. Nu är jag liksom så nöjd. Nu har du fått så mycket kläder senaste tiden att jag vet inte
om hur du ska hinna använda allt. Men vi ska ta en titt på allt det här. Här har vi korgen. Nu är det här liksom med massa hål i, så jag vet inte hur mycket ni ser. Men jag tyckte att den såg fin ut faktiskt. Alltså jag ska hålla det här temat, tänkte jag, i hennes rum. Med just de här färgerna som är på den här korgen. Och liksom det här med att det ska vara lite ljusa, fräscha färger. Lite vårigt, somrigt. Ja, lite så, eller hur? Ja. Så den här tänkte jag, hon har ju redan en korg idag där hon har sina snuttisar och sådär. Men jag tänkte byta ut mot den här. Och sen den hon har snuttisarna i ska jag ta till badrummet och lägga blöjor i istället. För jag har en exakt likadan som i badrummet med så hårfön och sånt. Jag tänker det kommer matcha bra. Det här kommer ni få se sen, för ni kommer ju få hänga med när vi gör allting. Men den är lagom stor. Den fanns i två storlekar vet jag. Och även med andra färger på bollarna. Det här har jag kikat på jättelänge men aldrig kommit till skott. Men äntligen. Och sen ska vi se hur gelangerna ser ut. Nej men åh vad fina. Jag ska inte ta upp dem nu för då kommer jag inte få ner dem här igen. Men det är exakt samma som på den där då. Men vi ska sätta upp dem här sen så då kommer ni få se hur de ser ut då. Och sen så har vi ju kuddfodralen och kuddarna. Men det kan jag ju visa när jag liksom ska sätta ihop allting. Oj, där var det en sax. Den tar mamma. Tack, tack. Men jag ska röja upp lite här och sen så sätter vi igång med inredningen, tänker jag. Jag är så taggad. Så här ser alltså ut nu innan, så att ni kommer ihåg det. Vi sitter här utanför och säger kaka, kaka. Det är det nya hon har lärt sig. Jag tänkte att vi ska även bädda om och lite så sen. Bara för att liksom få allting fräscht och fint sen när man ska ta sina efterbilder. Här i så har jag faktiskt bara massor med snuttisar och Alice favoritgosedjur. Sen har jag den här. Kommer ifrån H&M Home också. Men i och med att hon har så mycket gosedjur och så kommer den få vara kvar. Men jag ser nu att jag skulle behöva ta ut allting härifrån och dammsuga. Och sen så fyller vi på med massa nya grejer när det är rent och fräscht här inne. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love. Dammsugit och klart. Nu ska vi bara sätta tillbaka lite saker och sen så kör vi igång. När jag rev ut grejer i Alice rum så hittade jag även mina två de här rosa sammetskuddarna som jag förut haft i soffan. Och jag vet inte om det här är 40-40. I så fall behöver jag ju inte öppna de här nya kuddarna jag köpt, för det är samma mått. Och det är onödigt att bara ha de gamla kuddarna liggandes i så fall, när de likarna kan användas till de nya kuddarna. Men det återstår att se. Jag ska hitta ett ställe att sätta er på, så ska vi öppna de nya kuddarna, tänker jag. Jag tycker att de ser lika stora ut, så att jag provar med de här innekuddarna först. Jag vänder på Alice klädställning, så att nu det första man ser när man kommer in i hennes rum är liksom rakt fram att det står massa kläder på hennes klädställning. Och nu har hon äntligen hittat den. Så att nu står hon och kikar på hennes kläder. Det är jättegulligt. Jag tror att jag ska stryka dem här innan vi sätter på dem på kuddarna. För att det är så mycket väck från att de har legat så ihoppackade, tänker jag. Så att då får vi dem fina på en gång. Gick och stryka dem någorlunda i alla fall. De var väldigt, väldigt hårt pressade. Men jag tycker i alla fall att det blev mycket bättre. Men titta vad så fina de här är. Nu ska vi bara byta ut den här korgen till den här korgen. Vad du snäll! Mamma gillar inte nap. Nu tänkte jag att vi skulle köra de här gelangerna. Och de är ju en väldigt, väldigt söt påse. Som har lite så här små gelanger på sig. Så jag tänker att den här påsen kan man ju faktiskt hänga på själva spjälsängen. Och knyta fast den. Antingen kanske man har nappar i. Eller hennes favoritsnuttis. Eller kanske en pyjamas. Eller någonting. Men här har vi dem. Alice hänger på mina ben just nu. Hon är så trött, stackaren. Och de här hade till och med lite glitter i sig. Vad fint, Alice. Så! Nu är den redo. Titta vad hemskt. Så där får det absolut inte se ut. Inte när man kommer med fräsch ny inredning. Då ska det ju se clean ut också. We'll be right back.
avsnitt. Jag har jobbat och nu ska ni äntligen få se hur det blev i rummet. Alltså själva slutresultatet. Väldigt nöjd. Det som jag känner saknas här inne, det är att jag skulle vilja haft två till såna här för att byta ut den här. Nu är ju den här inte tillräckligt runden. Jag försöker och fylla ut med lite grejer. Jag ska hämta ännu fler filtar så att den blir rund verkligen. Men så att jag kan ha tre stycken såna här i rad här. Det tror jag hade blivit väldigt gulligt. Men annars så känns det ganska bra hittills måste jag säga. Så jag ska ställa hem två till såna här. Är det någon som vill ha lite mer mellis här? Nej, man får inte leka med maten. Just det, jag ska visa er hur det blev i badrummet också. Man får inte kasta bröd på mamma. Aj, aj. Så busig. Käka lite mellis. Jag ska till mig göra en sån här tunnbrödsrulle med lite bara så här smör och ost. Alice ska få äta lite frukt tänker jag och sen sån här originalrost i tärningar. Det är ju en favorit. Men hon har precis vaknat så nu bara leker hon med maten så vi får vänta en liten stund. I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you want me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that... Jag kom på en till sak och det är att jag har mer filtar och snuttisar som jag tänker att vi ska fylla ut den här korgen med så att den ser alltså full med, eller full, den ser fylld ut med massa olika snuttisar. Jag kan ta fram dem. Jag skulle vilja sätta upp en liten krok, alltså typ precis när man kommer in i rummet och typ, ja, men typ hänga hennes tyllkjol, sen har hon en rosa väska, jag skulle kunna hänga där och lite så. Men jag hittade två till såna här snuttisar. Så de kan vi också lägga i. Jag har ju massor, alltså massor med vanliga filtar. Men jag vill ju bara ha sånt som hon brukar, alltså ha som snuttisar i den där korgen, tänker jag. Men vi fyller på med det här. Nu fick även tyllkjolen komma upp här. Den ser så himla rufsig ut nu, men den blir fin sen. Jag gillar ju också den här rosetten, jag tycker att den är så fin. Så ser det ut just nu. Det jag skulle vilja ha, dock är det här betong, så jag vet inte hur det går, men jag får fråga min pappa. Att här skulle jag vilja ha krokar, jag har hittat jättemycket fina krokar. Eller eventuellt ha krokar här. Och sen så har jag hittat en, om ni såg på min Dollarstore-blogg så kanske ni såg att jag snabbt filmade en spegel som ser ut som en prinsesskrona. Den skulle jag också vilja sätta upp här. Så en prinsesskrona, krokar och sen tror jag typ att jag är nöjd. Jag såg att man kan göra retur på det här i butik och det finns en H&M Home-butik här i Västerås. Så imorgon ska jag åka och lämna tillbaka allt det här. Anledningen till att jag inte gör det idag är för att klockan är strax efter 4 och nu är väl alla där. Och jag åker gärna i dagtid när det inte är så mycket folk där. Då kan man gå i lugn och ro och det är typ bara jag i butiken. Sånt gillar jag. Jag gillar inte att åka dit när alla är där för då blir jag bara stressad och jag kan inte fokusera på vad jag ska ha. Och så kommer jag därifrån och är mest bitter för att jag inte har med mig någonting hem. Men jag känner lite så här att om en vecka så fyller Alice 1 och då så kommer vi ha kalas för vänner och även kalas för familjen. Och då så kommer det hit ganska mycket folk och då vill jag ju ha ordnat fint här, speciellt i Alice liksom del av hemmet. Vi ska klä på oss lite kläder, sen ska vi gå till Hemköp och köpa mjölk och bananer så att vi har till helgen. Vet du, mamma har vikt in alla dina kläder här nu, jättefint. Så du får inte dra ut dem. Vi kan ta ett par tights här bara.
ett par svarta tights. Ja, och sen kan vi ta ett par strumpor. Ska vi gå och handla? Jag fick faktiskt en fråga för någon videos där jag fick frågan om hur jag vet hur jag ska klä Alice. Och jag ska välja och säga att jag vet inte hur jag ska klä Alice. Det är jättesvårt för att speciellt den här årstiden när det är, alltså ena dagen är det typ så 8-10 plus grader och dagen efter är det liksom 2 minus. Så det är jättesvårt. Och jag har nog alltid varit den som har klätt henne lite för mycket. Men då fick ju hon ringorm, vilket man kan få om man har för mycket kläder på sig. Det blir fuktigt, de blir varma och sådär. Så att nu istället så, oftast så kör jag hennes den här fleecedressen från Gegamoja. Hörru, varför tar du av dig strumporna? Vad tokig du är. Eller så brukar jag, alltså ofta som man typ går på stan och så här, då tar jag hellre typ en kofta som jag har gjort nu, som ni kanske har sett. Då har jag en kofta på henne, under den har hon en långärmad och sen så tar jag typ en mer vårjacka. Och sen så har hon en tjockare mössa, sen brukar jag ta på henne en massa filtar istället. För när du kommer in i en butik är det lättare att bara dra av filtarna. Samma sak typ som när jag hade åkpåse, då var det mycket lättare att bara dra upp den när man kom in och sådär. Overall har jag bara på när man ska gå ut en längre promenad, gå någonstans eller vi ska ut och leka. Annars så kör vi oftast. Sen har jag faktiskt en dunjacka till också. Så den kan vi också ha om vi ska gå ut och gå lite längre. Och sen kör vi med filtar. Men det är inte alls lätt ska jag säga. Jag tror att vi är ju snart inne i den perioden där vi kan köra mer skalkläder. Eller bara fleece eller liksom så. Men det är inte jättelätt faktiskt. Det måste jag hålla med om. Jag ska vara ärlig och säga att jag kan tycka själv att man känner lite press. För att barnen ska ha så himla dyra kläder. Och många barn ska ju ha Reima exempelvis. Och jag kan tycka så här, det är lika bra att köpa grejer på Kappahl. Du behöver inte köpa det absolut dyraste. De absolut bästa märkena. Alltså det finns jättebra grejer från H&M, Kappahl, Polarn och Pyret. Alltså man får köpa det man vill. Och man får klä sina barn i precis vad man vill. Du är lika bra mamma eller pappa eller vårdnadshavare för det. Liksom. Det är inte lätt, det ska jag säga. Men vi alla föräldrar gör ett grymt bra jobb bara genom att vi försöker och gör så gott vi kan. Och jag kan ju lova att jag tror att alla föräldrar är snarare sådana som kanske klär barnen lite för varmt. Jag tror faktiskt att det är ganska vanligt. Ska du dra av din mössa nu eller? Men du, en strumpa! Vart är den andra då? Vi gick och slängde soporna så gick vi kanske 50 meter och så började det tok snö. Alltså det är inte snö på hela dagen, men såklart precis när vi ska gå ut och göra det. Jag fick nyss ett sms om att jag har fått varor levererade utanför min dörr. Så vi måste kika om det stämmer. Bästa leveransen någonsin från Polarn och Pyret. Så kul, jag kommer dock inte öppna det här nu. Men gud, jag blev så chockad att jag fick ett sms. Och så var de där, oftast brukar de ju typ ringa på porten eller ringa till mig eller någonting. Men det gjorde de inte den här gången. Hur som helst, jag ska uppdatera lite, vi har käkat middag. Vi har tagit på Alice pyjamas, bytt blöja, vi ska snart gå och borsta tänderna. Och hon ska alldeles strax nattas är tanken. Hon är väldigt mysig. Vi har suttit här facetimat med min mamma. Och hon bara liksom håller på att leka runt här i soffan. Och håller på med fjärrkontrollen som vanligt. Jag har förresten fått väldigt mycket önskningar om att ni ska få hänga med mig och Alice i 24 timmar. Där ni får se liksom hennes mat- och sovrutiner och sådär. Så jag har faktiskt planerat in att vi ska göra det nästa vecka. Då ska ni få se. Typ så även när hon till och med äter på nätterna. När jag springer upp och hämtar en ersättning till henne. Och hur jag nattar henne. Vilka tider hon äter. Oftast vad hon käkar och lite så. Så det kommer få bli en annorlunda video. Men jag tror att det kommer bli kul. Förmodligen kommer det vara ganska jobbigt att spela in. I och med att det blir verkligen vlogga i 24 timmar. Men jag tror att det kan vara kanske roligt att kolla på faktiskt. Och kan vara kul för mig i framtiden att ha och titta tillbaka på liksom. Men hur som helst till den videon så vill jag jättegärna att ni skickar in frågor till mig. Om Alice rutiner. Alltså det kan vara matvanor, till allergier, till vilken ersättning hon äter. Till hur hennes sömn är. Till vilken tandkräm jag använder till henne. Alltså allt som har kring Alice rutiner att göra helt enkelt.
får ni jättegärna skriva och fråga till mig. Det kan också vara typ sådana frågor som hur många gånger på ett dygn hon byter om, för det kommer ni också få se. Men ställ jättegärna frågor, för jag ska även lägga in lite frågor, tänker jag, under den videons gång. De här tandborstarna som jag köpte på Dollarstore med en liten kanin på, det var så 3 för 10. Förresten är superbra. Vi är verkligen jättenöjda med dem. Både Alice och jag. Alice! Älskling! Kan du inte strunta i det där paketet? Vi ska öppna den imorgon! Det är mest att suga på tandkrämen, eller hur? Borsta, borsta, borsta! Borsta, borsta, borsta! Som jag sa tidigare så har Alice en otrolig vilja, och bland annat är att hon ska borsta själv först, och sen har man tur så får man borsta lite. Men oftast kan hon bli otroligt förbannad när man tar bort tandborsten ur hennes hand. Nej, men jag ska faktiskt bara typ till att natta Alice efter det här, tänkte jag. Eller hur, då ska vi välja ut en snuttis och så ska vi välja napp. Och sen ska du sova. Vi ses i nästa video, ha det så bra nu. Puss och kram, hejdå! Oj, nu fick jag tandkräm på mig. Men du är så duktig på att vinka. Ja, hejdå.